2021 testade jag en laptop som heter Aspire Vero och som kom från Acer. Den skulle vara extra miljövänlig med återvunnen plast i chassit, med konstruktion som gjorde den extra lätt att underhålla så man inte bara hade slit- och slängdator. Och även skulle vara ganska så strömsnål. 2022 så presenterade Acer en ny Vero, men som dröjde ända tills nu, alltså mars 2023, innan vi får se den i Sverige. Här är den, och den ser ungefär likadan ut som föregångaren. Plastchassi så här, med en väldigt unik stil. Tittar man noga på den på nära håll så här, så ser designen i plasten nästan ut som pressat papper. Och det ska då lite grann symbolisera att det är verkligen återvunnen plast. Om det är så att det här är bara en fejkad yta som gör att det ser ut så, eller om det verkligen är det man ser, att den återvunna plasten i olika färger i den här, det kan jag inte riktigt svara på. Med tanke på att det är exakt samma färgval och så vidare och mönster i den som i föregångaren, så känns det mer som att det här är helt enkelt ett sätt som Acer vill att deras dator ska se ut. Så det är väl kanske inte riktigt som en motsvarighet till en Fairphone direkt, där väldigt mycket mer är återvunnet och återvinningsbart. Men det ser på väg i rätt riktning i alla fall. Som dator betraktad är det här en typisk enklare kontorslaptop i 10 000 kronors klass. Just den här modellen, som är den dyrare av de två som finns, har Core i7-processor, den har 16 GB RAM-minne och 1 TB SSD. Det sitter inget extra i form av grafikkort i den, utan det du får är Iris Xe. Du får en fullt normal 15,6 tums IPS-skärm med HD-upplösning, full HD-upplösning, 1920x1080 bildpunkter. Och den har blivit ljusstarkare i år jämfört med den som var förra året. Det var en av de saker som jag klagade lite på där, så att det är positivt att se att den numera är lite mer användbar även om du har infallande solsken från ett fönster eller liknande om du sitter och jobbar. Det här är som sagt en dator som går att få med antingen Core i5 eller i7-processor. Men det är då inte nya generation 13 utan förra generationen, generation 12. Så kom ihåg att den här datorn faktiskt lanserades och började sälja på andra marknader redan under augusti förra året. Så den där riktiga extra prestandaskjutsen som vi sett i generation 13 nu, den får du inte här, men det är fortfarande en fullt duglig dator för att göra det mesta på, surfa, köra Office, strömma film, göra även enklare saker som videoredigering och så. Skärmen är inte idealisk för det, men det funkar. Det mesta med den är brukligt, funktionellt och bra. Den har gott om externa portar, även fast nätverksport där. Flera stycken USB-portar, en USB-C som är snabb och även extern HDMI-port. Så att du lär inte behöva så mycket mer när det gäller anslutningen. Den har också snabb Wi-Fi 6E-anslutning, Bluetooth 5.3 tror jag det var. Och en fullt okej och funktionell och problemfri webbkamera. Är det någonting att klaga på då? Ja, ett par saker som jag inte riktigt är superförtjust i här. Framförallt så låter den väldigt mycket. Trots att det bara så sitter en Core i7-1270P i den, som har suttit i väldigt många mycket mer kompakta laptops än den här under förra året, så väser den väldigt mycket när man drar igång bara lite belastning på den. Ljudet i datorn är inte heller något vidare. Det är riktigt tunna och skräniga högtalare som sitter i den här. Man får ett bra detalj i diskanten, men allt annat kommer bort och det låter inget kul att titta på en film eller spela musik på den här datorn. Sen undrar jag slutligen om den verkligen behöver vara så här kantig. Det är ingen superlätt dator och den är inte så tunn heller. Men för en 15-tummare som du mest kommer att stoppa ner en väska och gå omkring med eller ha hemma, så är det inget problem i sig. Däremot så hade Acer rundat av de här kanterna lite grann, så de har varit många gånger mycket smidigare att knalla runt och bära på. 12 990 kronor kostar den här modellen med extra allt, och för en Core i7, 16 GB RAM och en hel terabyte SSD är det väl ganska så rimligt i alla fall.
Den säljs för tillfället bara i Acers webbutik, men därifrån så brukar deras datorer ganska så snabbt letas ut till återförsäljare. Så att förhoppningsvis kan vi se den här under våren i svenska butiker.